Tja, Swedac här. Nej, det här är inte Swedac. Det här är Junior som sitter och spelar. Oh, vad min mobil är dålig filmande. Som sitter och spelar. Och hur många år är du, Leo? Kan du hjälpa till så alla sakerna för 3 år. Tycker du om att spela data? Vad är det? Är det det bästa du vet? Klicka på det. Vad är det som låter så? Hur visste du det? Mm. Jo, så att han tränar och ja, det tar över efter mig sen, tror jag. Halleman ombord, rymden nästa. Ska du också göra sådana filmer som pappa gör? När du blir större, ska du det? Mm. Tror du att du är bäst på det då? Vad var det som lät? Hörde du när pappa pratade? Mm. Vad var det som lät då? Oj, stängde du av det? Var det inte roligt längre? Nej. Galen unge. Ja, det är sådär Swedac från framtiden. Bak från tiden. Nej, vad fan det blir. Hej. Nej. Macka packa. Och titta. Ja. Åh, fan vad seg kamera. Nu gav han min webcam tillåtelse att filma honom också. Jäkla unge. Hur vet du sådant, Leo? Hur vet du hur man klickar på det? Hur vet du hur man kan starta webcam? Mm, det är galen unge. Han gick själv in och satte sig, starta webbläsaren och körde igång en massa spel. Galen. Det här var ett litet bonusklipp. Bara, ha det gött.